Liege dunken sinnfrei, wer kann sie erraten? Sie fliegen... Vad ska vara polismaktens uppdrag? Den målsättning som de flesta svenskar självklart förväntar sig kan formuleras som 1. Skapa trygghet. 2. Skipa rättvisa. Trygghet förutsätter att brottslingar grips och straffas. Detta kan ge två effekter. A. Det blir avskräckande. Färre vill begå brott. B. Det hindrar brottslingar från att vara brottsaktiva, åtminstone periodvis. Gripande av brottslingar och straff för begångna brott handlar också om rättvisa, om att ge upprättelse åt brottsoffer. En förutsättning för rättvisa och ett fungerande rättssamhälle är att polisen har förmåga att komma till rätta med brott mer än slumpmässigt. Uppklaringsprocenten måste vara hög. Det får inte vara så att vissa kan komma undan med brottslighet eller att brottsoffer finner det meningslöst att ens anmäla brott. Personuppklaringsprocenten för anmälda brott i Sverige har inte varit hög. Den har länge legat på bara 15-20%. Förutsättningarna för poliserna att klara sitt uppdrag avgörs av två faktorer. Å ena sidan brottslighetens omfattning och svårighetsgrad. Å andra sidan polisens kapacitet och förmåga. Här måste finnas en balans så att det inte kantrar över åt fel håll. Men just detta är vad som nu sker genom att brottsligheten växt år från år, samtidigt som polisens resurser är helt otillräckliga. Rikspolischefen Dan Eliasson kan inte garantera säkerheten i utsatta förorter runt om i landet. Jag har blivit överraskad, säger jag till rikspolischef, hur illa det är i vissa områden. Jag blir allvarligt bekymrad för situationen i utkanter. Den är allvarlig. Det finns kriminalitet där som kraftigt påverkar livssituationen för de boende där. Brottslighetens omfattning påverkas för det första av hederlighet och moral i samhället, av om det finns en social kontroll och sammanhållning medborgare emellan. Den påverkas för andra av polisens brottsbekämpning. Om den är framgångsrik kan det avskräcka från brottslighet. Avskräckande kan det bli om A. risken att åka fast är hög och B. det utdöms kännbara straff. För det tredje får invandringen här betydelse. I ena ändan gäller att inte släppa in brottsbenägna individer i Sverige. I andra änden ska utländska brottslingar bli snabbt utvisade efter gripande. Och det måste finnas en gränsbevakning som kan hindra dem från att åter komma in i Sverige. Polisens kapacitet påverkas av flera olika moment som mål och strategi, ledarskap och organisation, resurser och utbildning, stöd och motivation. För det första, målet ska alltså vara att förebygga brott och att gripa brottslingar så att ett rättssamhälle kan upprätthållas med trygghet och rättvisa för medborgarna. Polisen ska å ena sidan ha våldsmonopol i samhället. Den ska å andra sidan ha en skyldighet att vid behov använda sina möjligheter. Med våldsmonopolet följer ett åtagande. Brottsbekämpningen ska ske målmedvetet, det vill säga åtgärder ska bedömas efter sin ändamålsenlighet. Ett konkret exempel blir här bekämpningen av stölder och rån mot äldre människor i Sverige.
Det är en typ av brott som erfarenhetsmässigt begås framförallt av romer. När polisen i Skåne försökte bekämpa denna brottslighet ingick där att kartlägga denna brottslighet. Man lade alltså upp ett spaningsregister. Detta register omfattade inte bara dömda brottslingar utan även potentiella brottslingar och personer i deras närhet. Journalisten Niklas Orenius fick reda på detta och Dagens Nyheter slog upp saken stort. Det blev så att säga ett ramaskri. JO, justitieombudsmannen, kritiserade Skånepolisen och romer krävde skadestånd. Vilket de också fick. Den nya rikspolischefen, Dan Eliasson, bad dessutom om ursäkt. Jag ber offentligt romerna om ursäkt idag. Vi hanterade inte personligt. Men ursäkt för vad då? Hade någon oskyldig rom blivit straffad på grund av spaningsregistret? Det här inträffade visar hur samhället tagit ställning mot brottsoffer. Hur man prioriterar annat än bekämpningen av brott mot våra äldre. Inte heller kan det gagna möjligheten att få fast brottslingar om man vid efterlysningar inte får ange hur det ser ut. Detta har länge varit ett problem inom svensk polis, att man av rädsla för kritik i massmedia har avstått från att gå ut med relevanta uppgifter då den brottsmisstänkte har mörkt utseende. Så sent som 2013 motionerade Sverigedemokraterna i riksdagen om att polisen där skulle ändra sin praxis. Motionen avslogs. För det andra, polisen behöver en ledning som är målinriktad och har personalens förtroende. Det måste finnas effektivitet i organisationen så att resurserna tas tillvara. Men också för en enskild ung kille som begår en sån här förskräcklig händelse. Vad har den personen varit med om för någonting? Vilka omständigheter har den killen växt upp under? Vad är det för trauma som han bär med sig? Hela den här flyktingkrisen visar ju på hur orättvist livet är. Sedan drygt ett år är Dan Eliasson ny rikspolischef. Han har ingen tidigare erfarenhet av polisarbete. Under hans ledning ska polisverksamheten i Sverige nu omorganiseras. Vilka är oddsen för att det ska sluta väl? Klart är att förtroendet för Eliasson bland vanliga poliser är svagt eller obefintligt. Polisinspektör Lisa Reventberg i Metro i mars 2016. Sämre arbetsgivare än den svensk polis har måste vara svår att hitta. Usla löner, obefintlig löneutveckling, orimliga arbetstidsavtal, brutna löften, sönderslagna specialgrupper, kompetensförluster, massuppsägning. Ja, listan kan göras lång. Dan Eliasson och våra svenska politiker är det största hotet mot svensk säkerhet. De ser hur den svenska poliskåren med rasande fart slås i spillror. Hur svenska poliser flyr sitt yrke. Är svenska folkets säkerhet inte värd någonting? Polisinspektör Lars Albersjö i Svenska Dagbladet i februari. Sveriges förmåga att bekämpa brott har under de senaste åren försämrats markant. Flera polisstationer har stängts eller fått begränsade öppettider och verksamheter har centraliserats till några få huvudstationer. Den lokala förankringen har till stor del försvunnit. Områdespoliserna hinner inte längre med det brottsförebyggande riktade arbetet i kommunerna. På utredningssidan drunknar man i ärenden, inte minst när det gäller grova brott. Bostadsinbrott hinner polisen idag knappt utreda överhuvudtaget. Tidningen Publikt ges ut av fackförbundet ST.
Där publicerades i mars 2016 en larmrapport om polisens organisation. Cheferna drunknar i administrativt arbete och har svårt att leda verksamheten. Det råder stor osäkerhet om de egna rollerna. Vem ska göra vad? Det är också frågetecken kring vem som verkligen får fatta beslut. För det tredje, hur mycket resurser satsas idag på polisverksamheten i Sverige? Hur många poliser finns det? Vilka vapen och vilken utrustning har de tillgång till? Vilken utbildning får de? Antalet poliser i Sverige är cirka 20 000. EU-genomsnittet ligger på cirka 30 000. Lisa Reventberg i Aftonbladet. Vi utreder inte längre brott. Vi lägger ner. Vi arbetar inte längre förebyggande. Omorganisationen har slagit sönder alla specialgrupper som tidigare jobbade med trafik, spaning, ungdomar och narkotika. Dan Eliasson tillsattes som rikspolischef och där börjar den riktiga mardrömmen där ekonomiska besparingar är prio ett. Idag är det generaldirektörer, politiker, civilanställda, HR-folk och ekonomer som styr polisverksamheten helt utan polisiär kunskap eller insikt. I en färsk undersökning uppgav 0% av poliserna att omorganisationen har gett en mer effektiv polis. 8 av 10 poliser överväger att sluta. Anslagen till polisorganisationen uppgick år 2015 till 21 miljarder kronor. Det kan jämföras med till exempel kostnader för så kallade ensamkommande flyktingbarn, vilken nu lär ha hamnat på 25 miljarder kronor eller mer. Kostnader för personlig assistans ligger på cirka 30 miljarder kronor per år. Pengar finns alltså att satsa på diverse andra ändamål. Borde inte resurser till att klara åtminstone en nattväktarstat vara det viktigaste? För det fjärde, vilken hjälp och vilket stöd får poliserna i sitt arbete? Det blir ju dubbelt viktigt. Inte bara har det betydelse för att faktiskt kunna lösa aktuella brott. Det har också betydelse för polisers motivation i arbetet. Demoraliserande blir det när poliser efter stora ansträngningar och kanske personliga risker lyckas gripa en misstänkt brottsling, men att detta sedan inte leder till något åtal, utan att den misstänkte direkt släpps fri igen och kan fortsätta en brottslig verksamhet. Detsamma gäller när massmedia kampanjar mot poliser som försöker få fast brottslingar. Exempel på detta var polisbefälet som 2014 dömdes för att försökt stoppa några bensintjuvar genom att låta fälla upp Hjulstabron. Det som körde bilen förutsattes där inte kunna stanna framför rödljus och bommar. En faktor blir också polisers personliga säkerhet. Som politiker låtit invandringen pågå under år och decennier har vi fått områden i Sverige som är livsfarliga att vistas i för poliser. Polisen är inget särintresse. Om polisverksamheten slutar fungera samtidigt som brottsligheten eskalerar, då står vi som medborgare utan skydd. Då kan det sluta hur illa som helst. Inget kan vara viktigare än en fungerande polisverksamhet. Ett första och nödvändigt steg i den riktningen är att Dan Eliasson avgår som rikspolischef och ersätts med någon som har egen erfarenhet av polisarbete. Digga Dan.